Nyss hade vi ju Karsten Torebjer på plats i studion. Det handlade om att läsa lite tankar och både Tilde och jag fick lära oss ett och annat om oss själva. Men Karsten är ju inte Karsten. Ja, Karsten är Karsten. Men Karstens pappa kan man väl säga heter Patrik Larsson. Komiker som reser land och rike runt. Talar med andar, förflyttar föremål med tanken. Och han gör det i sin karaktär Karsten. Välkommen hit Patrik. Tack så jättemycket. När föddes Karsten och hur? Karsten föddes för typ 8-9 år sedan faktiskt. Jag var på en ståuppturné. Jag jobbar ju med alla typer av humor, men då mycket med ståupp. Då låg jag på hotellet med på dagen och så var det typ de här första programmen, Det okända eller vad de hette. Mm. Och då var det en dansk man med där. Så jag låg och zappade och tänkte så här, men han är liksom inget media, han är ju bara full. Han gick runt där bara, yeah, yeah. Och de andra var så här, otroligt. Så du gick ju upp på ståuppscenen på kvällen och bara larvade med som honom och pang sa det i publiken. Så där föddes det som en stand-up-grej. Karsten har ju haft en ganska lång resa ändå, alltså via SVTs morgonsoffan och sen liksom ut på YouTube och så nu inför fulla hus. Ja. Hur blev det så? Nej, men jag gjorde ju då morgonsoffan med Karsten och sen så var det lite paus ett tag. Sen gjorde jag SVT Play, en egen serie där. Och sen så började jag med turnén och jag jobbar ju stenhårt på sociala medier och släpper klipp och försöker göra roliga saker och så. Mm. Så nu är det faktiskt sista turnén med just den här showen vill jag säga. För folk är så här, du får inte sluta nu och så. Då säger jag att det här är sista turnén med den här showen. Hur utvecklas Karsten tycker du? Han blir mer och mer girig och vill ha mer och mer pengar. Och han får sämre och sämre ursäkter på när folk börjar ifrågasätta honom. Men han har ju fortfarande sitt driv att pengarna ska in på Jyllandsbanken. Pengarna ska in. Men vad tänker du om de här människorna som tror så förtvivlat och så genuint på de här olika liksom, kontakterna med andevärlden och sådär? Ja, men jag tänker så här, jag tror inte på det här själv. Nej. Att man kan ha den kontakten. Jag vill säga, det är ganska uppenbart. Ja, och då tänker jag att det här är mitt sätt att peta lite på den bubblan. Mm. För att jag tycker att om man utger sig för att kunna prata med andra sidan och så vidare, då kanske man lurar människor i sorg och så vidare och vill åt deras pengar. Och då känner jag att Karsten blir en bra liksom, liten retsticka mot dem. Och så nej, det är lite kritik mot det de håller på med. Har du någon gång fått mothugg? Nej, aldrig. Kanske blir nu då, TV4. Men jag skulle gärna vilja se ett battle mellan ett äkta medium och ett äkta medium. Aha. En Karsten. Kanske nästa show. Ja, kanske. Ja. Kanske. Tänk, hade du vågat dig på det? Lätt. Om ett medium skulle utmana dig och säga, men jag kan bevisa för dig att jag vet vad jag pratar om. Ja, och jag kan bevisa för dig att jag vet vad jag snäger om. Men då håller vi oss kvar vid den danska dialekten som ju är framgången för Karsten, menar jag. Eftersom bara det tycker jag är skitkul. Det hade du bara kunnat svart. Ja, men just det är så skönt med danskan där. Alltså. Fast du pratar ju svenska egentligen. Hur tänker du med Karstens... Nej, men jag tänker att dels var ju han dansk då, den här mannen som jag pratade om från början. Och sen så är det lite skönt att prata. Snägg dansk. Alla gillar det. Och det bara ligger rätt i munnen. Det blir liksom en humordimension till som jag tycker om. Men jag tycker det är så fantastiskt att du kan vara ute med Karsten på Sverige-turné. Nej, men det här är ju då tredje turnén. Det här är sista turnén. Tredje turnén, och det är utsålt. Det finns biljetter till Vara och Karlskrona. Sen är det utsålt. Det är Karsten och Kent. Avskedsturnén, ja. Avskedsturnén. Så den slutar den 5 november. Och sen får vi se om det blir en ny show med Karsten eller inte. Jag håller på med ett annat litet projekt som heter Taxisurr som ligger på YouTube. Där jag spelar 10 olika taxichaufförer. Det får man gärna kolla in. Men vi får se om de gifter ihop sig. Du jobbar väldigt mycket med sociala medier för att det sen förhoppningsvis ska generera någonting som du... För jag menar, YouTube, det känner du väl inga... Känner inga pengar alls på det. Det blir inget bröd på bordet av det. Nej, det blir det inte. Men då får man hoppas att folk tycker det jag gör på nätet är roligt. Så kommer de på liveshowerna. Ja. Men jag har en specialnyhet här också, just för idag. Berätta. Vi är precis i dagarna på att starta upp i alla fall, att skapa en långfilm om Karsten Torebjer. Nej! Först i TV4. Ah. Okej, och behöver du skådisar och så, eller? Ja, kanske. Pekar på mig. Jag behöver pengar. Jag behöver pengar. Ja, du får sälja ut några matringar. Ja, det är väldigt roligt. Går det mycket till Karsten i Patriks liv? Nej, inte alls. Jag tänkte, hur många öl krävs det innan du blir Karsten?
Nej, men det räcker med en lätt öl. Det är så alltså. Lycka till på avslutningen med filmen. Tack snälla, Patrik. Hur säger man adjö på danska? Eller hur skulle Karsten säga? Bye bye for hero. Tack så mycket.